Många av de känslorna som jag känner är just att jag lämnar tryggheten bakom mig. Jag vet att mina barn, de har en framtid som jag faktiskt tar för givet. Och nu ska jag till en plats där jag absolut inte har en aning om hur det ser ut. Malawi is one of the poorest countries in Africa, and 1 in 10 children dies before reaching the age of 5. The malnutrition situation is critical. Most families here don't have food. This year we've seen a 100% increase in cases of children suffering from malnutrition, and this is related to the drought which is currently happening in the country. We're going to see Maria. She has 4 children. Maria couldn't afford to feed all the 4 children. The oldest daughter is 10 and is staying with her grandparents. And her 6-month-old baby, Bishop, is suffering from severe acute malnutrition. Rebecca, this is Maria. Maria, this is Rebecca. Nice meeting you. I'm going to go to the Ninjara. Sijifunye for this abundance and good ninja and Zara and Zasoya. So, what's his name? Bishop. Maria, may I hold him? Hey, Bishop, we are Madwara. You are not going to Kumba or Manangai. Zijira bwino ude kusogera kwankaka akamaya mabase amangotegula zokudya umatani majeba anovo akutsegula bendu kusanza komweko Bishop är 6 månader. Han är lika liten som en 3 månaders bebis. Energin finns inte där, men han försöker så gott han kan. Försöker le, försöker allt det där som en baby ska göra. Försöker han, men han orkar inte. Och det är ju jätteont, verkligen. Gör det. Det är en av mina twins. Jag såg att jag får aldrig vara vid. Jag såg att jag var med och fråga. Jag var med och fråga. Jag var med och fråga. Jag var med. Ndaona ngati basi ndangonjeza kwambiri ndangonyamuka kuchipatala wiki imene yatayi. Kumuyika dipi ya madzi, kumuyika usathandizayi. Ndangotenga zodyesera zomwe zindakama mkaka kumwetsera mumu, madakanikabe cha madzulo sono adangolesiya. Ndewa mkazi Agnes. I don't know what to say, but I really feel sorry. If... Nga dzobereka ana usadyesa kwakhumwe zimangovura nanga utani. Hon gör sitt allra bästa, men det räcker liksom inte. Bishop är i akut behov av hjälp. Han kommer nog inte finnas kvar så länge till. Jag hoppas väl liksom någonstans att jag kan göra något som påverkar att det faktiskt inte ska få vara så här. UNICEF works closely with the government of Malawi at both the national, district and the local level. And we have 579 health centers spread across the country. Here, the children get help against malnutrition and other diseases. Jag är alldeles varm i kroppen av att se att de här barnen faktiskt får hjälp.
The first thing we do is to look at the child's condition. We provide them with Plumpy'Nut and other necessary medications. This help means that the child will survive. Jag är jättefascinerad av UNICEFs personal här nere. Till er som tvivlar på att pengarna inte kommer fram, de kommer fram. Det är vackert. Det här är så vackert. These health centers are so vital. We need more support as UNICEF in Malawi to ensure that more children get help and survive. Det krävs så lite för att vi ska göra en skillnad och kunna rädda barnen här nere i Malawi. Och för att Bishop ska kunna bli mätt varje dag. Bli världsförälder du med.